pålägg. Om jag hade blivit sjuk för 5 år sedan så hade jag antagligen inte suttit här idag. Då hade jag varit död nu. Det är de här som håller mig vid liv. Man köper sig tid hela tiden genom de här bromsmedicinerna. För 1 år sedan fick Annika beskedet av sin läkare att hon bara hade några år kvar att leva. Man hade konstaterat hudcancer i ett ärr efter ett bortopererat födelsemärke. Och cancern hade redan hunnit sprida sig. De hittade cancer i levern på mig. Och när jag frågar hur många ställen, då säger de att Annika, det är så många så det går inte ens räkna dem. Så mycket har det spritt sig. Det är obotligt. Det är klart man blir rädd. Jätterädd. Vad är det som är rädd? Det gjorde så fruktansvärt ont att få sin dödsdom så där. Bara jag är 33. Jag kanske inte ens får fylla 40 år. Det var här födelsemärket satt på ryggen som de tog bort ännu mer. Så det blev ganska så stort. Tidigare var prognosen dyster om man hade drabbats av spridd malignt melanom. Men under de senaste åren har forskningen gått enormt snabbt framåt och det har dykt upp flera verksamma läkemedel. De fungerar inte på alla, men i Annikas fall har de gett effekt. Metastaserna har ju försvunnit i stort sett alltihopa. Det är en metastas kvar och de är osäkra på om den är fortfarande aktiv och det är helt underbart. Och det är tack vare de nya forskningsmediciner som har kommit nu. En gång i månaden går Annika på kontroll för att säkerställa att medicinerna fortfarande fungerar. Om hennes blodvärden har försämrats kan det betyda att hon har blivit resistent. Idag ska Annika få sina provsvar. Man hinner tänka så väldigt mycket mellan alla de här undersökningarna. Jag blir verkligen stressad varje gång jag ska åka till Sahlgrenska. Jag är jätterädd för att bli resistent. Då funkar ju inte medicinen längre. Och då kan det ju hända väldigt mycket i kroppen. Det kan ju sprida sig väldigt fort. Och det är klart att det är en stress för mig. Hej. Då måste de hitta någonting annat. Och då är man i ett annat läge. Mm. Jag vet ju vad du är så himla rädd för varje gång du kommer till mig. Så börjar med att berätta att markörerna ligger bra. Åh, skönt. Okej. Vad händer en dag när jag blir resistent? Finns det fler mediciner på? Är det fler grejer som är på gång som är bra? Jo då. Det är inte som med den behandlingen du har fått att alla svarar. Ser det så med den andra behandlingen att om man svarar så kan man svara väldigt länge å andra sidan. Men det är mindre andel som svarar. Okay. Vad händer om man inte svarar på de behandlingarna? Vad finns det då för mig att göra? Ja, om du får immunterapi så har vi cytostatiken kvar. Mm. Sen kanske det har kommit något nytt igen. Mm. Jag vill ju få följa med, jag vill ju få leva. Kom igen Elias! Jag vill få bli gammal. Det är så mycket jag vill. Då behövs det nya mediciner. Det vet ju jag. Så jag lägger hela mitt hopp på forskningen. Härligt!